Ja, god morgon allihopa. Som Daniel sa, första webbinariet. Och är det någonting jag hoppades på här under sommarlovet var att vi skulle återgå till livslevande seminarier. Men det där får vi nog vänta med lite till. Så vi får ta det så här idag och hoppas att allting fungerar här vad gäller tekniken. Veronica Grostowska, mitt namn, jobbar för Novotech, har varit där sedan i maj, så rätt ny. Vad är innovation? För mig är det faktiskt att hela tiden inspirera folk, människor runt omkring oss och verkligen vara nyfikna på att förändra. Och jag tror att det är någonting vi i dagens samhälle ser, så är det förändringar som vi kanske aldrig tidigare har gjort. Och idag ska vi prata lite om planering. Men för att gå vidare då till egentligen vad som är det viktiga i själva planeringen, ska vi se. Där. Agendan för idag. Lite om det här med digital transformation. Jag kände att det går inte att ha någon framtida diskussion utan att verkligen gå in på det här med digitalisering och vad den gör med vår värld. Och det är därför jag känner lite det här med hur ser det ut egentligen vad gäller själva grejen att man tänker people-centric. Hela presentationen idag, ni kommer se, det kommer vara en mix av engelska slides. Jag kommer förklara lite senare varför, men jag tycker fortfarande personligen, är det någonting jag brinner för, så är det att det är människan som är i fokus. Tekniken finns där, kommer alltid finnas där, men det är fortfarande själva människan som vi alla borde tänka på. Och varför då betyder detta så mycket för produktionsplanering? Och sen går vi in lite på ett case från verkligheten. Tyvärr så kunde inte kunden vara med här idag. Men jag har fått presentationen som jag kommer köra lite. Hur de har sett på det hela när de gick in i en lösning med oss. Och sen lite, som Daniel sa, jag tänker inte prata kanske mer än 30 minuter. Men det finns också lite tankar som jag tänkte vi kan ta för framtiden då. Om man nu vill gå vidare och diskutera detta med mig efteråt. Så varje transformation börjar ju först och främst med människan i sig. Och för att ni ska förstå lite varför jag sitter här idag så tänkte jag köra lite vad som har hänt med mig i mitt liv, både professionellt och privat. Jag tycker det är väldigt viktigt när man ändå funderar på att man ska prata med någon i framtiden om att bygga ett förtroende, varför kunskapen finns. Gift, 2 vuxna döttrar. Sverige är ju mitt hem, men jag har bott utanför Sverige i 16 år, så ni får ursäkta min svengelska kanske här. Alltid jobbat i globala team. Alltid tittat på olika mix av industrier, kulturer. Och vad är det jag har tagit med mig därifrån? Jo, det är att allt handlar om people och communication som jag skriver här. Det finns inget projekt som går bra eller dåligt beroende på hur du har det med den här kommunikationsbiten. Sen vidare då, om man går in i det här med vad har jag under alla de här åren fått för erfarenhet. Då har jag börjat som systemvetare, alltid varit passionerad i information, data. Det är någonting som har drivit mig hela mitt liv. Gått in i industrivärlden från början, jobbat mycket med mjukvara, mycket med hårdvara. Men varit även med i fabrik och byggt panel-PC:n. Så jag har varit med i hela den här supply chain och sett hur man antingen gör en kund väldigt, väldigt ledsen eller gör en kund väldigt, väldigt glad för att han kan få just sin panel-PC i tid. Gått in mycket också i inbyggda system som har hjälpt mig att förstå det här med komponenter. Idag är det ju brist på komponenter. Alla ni hör detta. Det är lastbilar. Lastbilsfabriken står still, bilfabriken står still. Vi har inga komponenter. Och då kan man ju tycka, för 3 år sedan var inte det en issue. Men just nu så är det verkligen något som ställer det hela till sin spets. Och så kommer vi in i det här med molnet. Hur viktigt är det egentligen att veta vad man gör med datan? Vart ska datan gå? Ska den vara kvar, som de säger, on the edge? Eller ska den upp i molnet? Och vilken typ av data. Så där kommer hela den här passionen, den quoten som ni ser där. Utan data så är du bara någon med en åsikt. Så jag tror mer och mer i framtiden kommer vi se att data kommer driva beslut konstant runt omkring oss. Och sen självklart då olika roller som jag har haft, så har jag också skapat en viss syn på världen, på digitalisering. Och det har varit allt ifrån varit säljare. Alla vet, ja, jag brukar säga alla på ett företag är säljare oavsett var du sitter. Det är viktigt att du skapar rätt produkt, designar rätt produkt, pratar med kund så att du vet vad kunden vill ha. Men det blir nästan ännu viktigare nu i framtiden med nya affärsmodeller.
Och sen självklart, vad är egentligen din story? Vad vill företaget egentligen nå ut med? Så det här är lite för att förstå bakgrunden och varför jag sitter där jag sitter. Sen, vad händer med industrin runt omkring oss? Vad lärde vi oss under 2020 när corona egentligen härjade som bäst här i hela världen? Många företag tog många beslut på ett sätt som de aldrig tidigare hade ens kunnat tänka sig, och det kostade. Jag har sett många företag som jag har pratat med där man helt enkelt för att rädda ryktet, för att rädda produktionen, för att rädda kundrelationen, så har man verkligen gjort saker som man bara kände, det var inte riktigt så systemen var uppbyggda. Vi trodde alla vi hade rätt process, men så visade det sig att processerna var ju byggda utifrån ett drömscenario där allting bara flyter på. Vi trodde vi hade realtid i våra fabriker. Det visade sig att alltså, man har ju sett så många silos, så många system som faktiskt inte pratar med varandra i realtid. Och sen det här med människor. Helt plötsligt var ju fabriken tvungna att skicka hem människor. Helt plötsligt hade vi inte människor på kontoren som kunde ta hand om orders. Så hur påverkar det här med att man måste faktiskt planera för en remote work situation? Det tror jag satte det hela till sin spets. Och där kom ju hela den här grejen med supply chain. Det var inte så viktigt, tycker jag, för 2-3 år sedan när man pratade med kunder om produktionsplanering. Det var inte många som pratade om det här med, jo, men supply chain måste man ju ha koll på från början till slut. Folk var nöjda med att man fick in de olika partsen, materialet, så att man kunde bygga. Det var ungefär där vi var. Och vad händer nu för framtiden? Vilka överlever? Då är det väldigt mycket fortfarande push. Självklart, det ska vara mycket revenue, det ska vara produktivitet. Men vi har också faktiskt personal att tänka på. Vi har inte riktigt så mycket flexibilitet där vi faktiskt kan inkludera alla människor i hela processen. Och fortfarande har vi ju aktieägare, vi har olika företagsledare, vi har stakeholders som det så fint heter. Hur kan vi producera bättre, bättre kvalitet? Hur kan vi gå ner i kost? Och hur kan vi verkligen se till att vi har rätt människa på rätt plats? Så det här är någonting som inte kommer försvinna. Sen har vi det här med industri 4.0. Och jag har ju jobbat nu i olika länder. 16 år, som sagt, 4 olika länder. Men det är precis likadant överallt. 4.0 kommer in. Vissa hade väl tyckt att det skulle hända saker fortare. Men det man inte riktigt har förstått, det är att det är en komplex miljö. Vi har många system som ska in. Vi har många olika hårdvaruprodukter. Vi har många sensorer som ska prata med varandra. Och vad vi inte har fortfarande, det är att vi har ju inte standarden för vissa system fortfarande. De kan inte prata med varandra. Jag brukar ta detta som ett exempel. Att det är intressant hur människan accepterar att en som pratar tyska kan inte prata med en som pratar franska. Det gemensamma språket blir engelska om båda kan det. Det har vi accepterat. Men vi kan inte riktigt acceptera att en maskin från en leverantör inte kan prata med en annan maskin, för att de helt enkelt inte har en standard, en gemensam standard. Och det är någonting som fascinerar mig varje dag, att man inte riktigt har jobbat fram någonting där än. Och det sätter ju stopp för industri 4.0, om man nu ska vara riktigt ärlig. Och vad händer mer från människoperspektivet? Det är mer och mer att vi måste ha en sanning. Vi måste se till att alla, det spelar ingen roll vilken typ av organisation du är på, det spelar ingen roll var i fabriken du sitter. Du kan vara operatör, du kan vara chef, du kan vara kvalitetschef. Du måste ändå förhålla dig till en och samma bild. Det blir viktigare och viktigare. Och sen då, alla vill ju ha allt i realtid. När vi bodde i England för 2 år sedan, mina döttrar där, de beställde någonting på Amazon på morgonen. Det blev levererat till vårt hem på kvällen. Jag förstod aldrig hur är det där möjligt. Och det är det jag menar, det ska verkligen företagen som har löst de systemen, de kommer ju vara vinnare i framtiden. Och då kommer vi in på det här, varför Novotech? Varför sitter jag på Novotech? Varför började jag där? Jag känner det att ett företag som har sysslat med automation, fabrikslösningar, och vi har många av de här företagen där ute, de kommer ju med en bakgrund där det här inte har varit så konstigt. Man har vetat vad det betyder att man ska jobba i en miljö där man ska ha realtid, där data är viktigt. Det man alltid egentligen gjorde för,
och nu talar jag också, Novatek har funnits i 35 år, det gjorde att man alltid tittade på tekniken. Man fokuserade mycket på att har vi rätt produkt, har vi rätt lösning, har vi rätt system så att vi verkligen kan göra uppgiften. Men det jag känner mer och mer nu, och det är därför jag fortfarande säger det jag sa i början, det handlar inte om teknik, det handlar om människan. Vad gör vi egentligen med det här systemet? Vi utvecklar den så att det egentligen ska anpassas så att människan som kan processen faktiskt vet vad de ska göra. Och när vi pratar om människor, alla vi kommer egentligen behöva bli någon form av storytellers. Vi måste gå ut där och prata med slutkund. Vad är det som är viktigt för dig så att vi kan planera våra system och vår produktion så att det verkligen möter dina affärsmodeller? Det går inte att göra detta utan att involvera kunden och innovera hela supply chain. Och vi måste ha människor som bryr sig om hela värdekedjan. Och det är där jag tycker fortfarande idag rätt fascinerande på många företag som jag har varit runt och pratat nu sedan jag flyttade hem till Sverige och även utomlands. Så fort man börjar prata digitalisering, planering, då går folk med en gång in i tekniksnacket. Och det är jätteokej. Men man glömmer bort det här. Men vänta lite, varför är det viktigt att planera? Det är faktiskt för att någon någonstans ska få något från oss. Och vad är då nästa viktiga steg? Det är processerna. Vilka människor kan processerna? Jo, det är de som jobbar på företaget. De vet exakt vad datan ska vara till för. De vet exakt hur datan ska användas. Så det är jätteviktigt att involvera människorna som kan processen. Jag har inget emot att man ska faktiskt ta hjälp utifrån. Vi är också med där och hjälper och stöttar. Men även vi som Novatek kan ju inte era processer. Det måste vara någonting som drivs av er. Vi kan vara där och bara ge råd vilken teknik ni ska använda. Men det är ändå ni som kan processen. Och sen självklart, ingenting går ju utan teknik. Men där känner jag också, man kan inte gå in och bara prata teknik för teknik. För teknikens skull, utan man måste förstå vad ska den användas för. Så det är ungefär så här jag ser hela den här loopen, om man tänker så. Och då går vi in lite på produktionsplanering. Så varför känner jag mig rätt trygg att sitta här idag med er och prata om produktionsplanering? Det är någonting som Novatek-gruppen utvecklade redan 2002. Väldigt många kunder i hela världen, i olika både diskret och processmanufacturing som vi kallar det. Och från början var det alltid ett krav från kunderna att det ska vara modulärt. Man ska kunna integrera det med alla ERP-system som fanns då och som finns nu, och det måste vara enkelt att använda. Så det här har vi ju sysslat med jättemånga år, och därför tycker jag att det är inget nytt det här med produktionsplanering. Men hur ser det då ut egentligen i era miljö? Där har man ju alltid haft en ERP som faktiskt klarar av the master schedule som man kallar det. Och där någonstans så händer det att vissa företag fortfarande inte känner, men varför måste jag ha ytterligare ett system? Det vi tycker och anser oss egentligen hjälpa till med, det är hela den här produktionsplaneringen på manufacturing-nivå. Så vad händer när ordern kommer ut från ERP? Hur kan du då planera människorna, materialet och maskinerna i ett och samma verktyg? Och det är väl där jag känner att de kunderna vi har hittills haft och diskuterat med, det är absolut inte att man säger släng ut ERP, absolut inte. Men det här är en add-on som faktiskt hjälper till den dagliga verksamheten. Så det här är någonting som egentligen inget nytt. Det finns långsiktig planering. Man tittar på 12 månader framåt. Man tittar på vad vi ska producera så att man kan verkligen också planera underhåll. Hur ska resurser, hur ska människor allokeras? Och budgeten självklart. Så det här är långsiktig planering. Vad som har hänt mer och mer nu i och med corona och i och med 2020. Det är väl att den kortsiktiga planeringen har lite kanske knuffats undan. För att det har varit väldigt mycket nästan daglig produktionsplanering. Det känns nästan som att alla de här sakerna har krympt tidsmässigt. Och det är där jag tycker många nu faktiskt har märkt att det går ju inte att ha en långsiktig planering. Det blir nästan mindre och mindre viktigt om man inte kan hantera de här dagliga förändringarna. Så det är där vi har sett en push. Tidigare var de här tre stegen väldigt viktiga. Nu känns det som att det är mer och mer en push på att klara av och planera den dagliga produktionen på ett vettigt sätt. Och sen självklart uppföljningen.
hur väl har vi egentligen planerat så att vi ska klara av att göra en förändring väldigt snabbt nästa vecka om det blir så nu att komponentbristen kommer upp. Så det, om man sammanfattar lite vad som har hänt nu under förra året när vi har varit där ute och pratat med kunder, så är det riktigt, det här egentligen folk har sagt till oss. Det har varit ännu mer viktigare att reagera, värdera och fatta rätt beslut nu. Det är verkligen så det har sett ut. Man kan inte gå och säga att man ska förutsäga någonting, för det har varit nya saker varje dag. Man har varit tvungen att verkligen tänka på flexibilitet. Jag vet att jag har kostat mer. Effektivitet vill ju alla tänka på. Men det är faktiskt någonting som blivit lite underskuffat nu. Och kunderna har förändrats. Människor har börjat handla online. Det finns inget tålamod för förseningar. Vi köpte en soffa hemma i december. Vi väntade 3,5 månader på en soffa. Vi bara kände, nej, vad är detta för något? Men så är det. Det gick inte tidigare. Samtidigt så kände vi, då går vi till ett annat företag, för ett annat bolag så till oss 6 månader. Nej. Och det är det jag menar. Kundernas beteende och krav kommer att ändras jättemycket. Så hur ser det ut nu på ett företag? Hur ser det ut hos er? Vilka är egentligen intressenterna för ett planeringsverktyg som vi nu egentligen tittar på? En vd, han vill självklart ha överblicken för att kunna ta beslut, olika kopior. Försäljningschef, det här är intressant, för det är inte många företag som tänker, men vadå, säljarna ska ju bara ut och sälja. Men vad producerar du baserat på en order? Fine. Men sen också, i och med att hela verksamheten har blivit så svår att egentligen, väldigt flexibel måste man vara, då måste man ju faktiskt ha koll på vad är det säljarna säljer. Och säljarna har tyckt det är ännu viktigare det här året att veta vad de ska säga till sin kund vad gäller leveranstider. Inköpschef, väldigt viktig i hela den här storyn, för att de måste ju hela tiden ha den här dialogen med leverantörerna. De måste verkligen pusha och förhandla så att de får rätt komponenter. Och det här är jättesvårt nu för tiden, vad vi har sett. Personalchefer, det är en intressant roll som många glömmer bort i hela den här historien. För vad har de med produktion att göra? Men har man rätt personer då? Har man rätt kompetens? Har vi anställt rätt folk? Hur ser det ut med stress och arbetsbelastning? Så personalchefen är väldigt viktig i hela den här produktionsplaneringshistorien också. Och sen självklart personalen som håller på med själva produktionen. De är ju de som sitter där varje morgon och går igenom dagens arbetspass. Har vi så det räcker. Produktionschefen, självklart, det är väldigt mycket där interaktivt. Många företag har ju kanske inte ens en uppdelning mellan produktionspersonal och produktionschef. Det beror lite på storleken, självklart. Och sen har vi x antal andra olika funktioner. Och där mitt emellan, där sitter ju han då, produktionsplaneraren så kallade. Om inte han har ett verktyg eller hon, det blir ju inte lätt att tillgodose behov för alla de här funktionerna som ni kanske inser här. Så det är där vi egentligen vill gå in och skapa nytta som jag har skrivit här. Och när man har intervjuat vissa av de här produktionsplanerarna så är ju det här det minimala som de känner att det är den här nyttan vi vill ha. Vi vill ha en gemensam, transparent, tydlig bild av verkligheten. Vi vill se till så att produktiviteten blir bättre. Men vi vill också att alla ska kunna ta de här besluten från en och samma sanning. Och det här snacket om att maskinerna används inte. Jo, men maskinerna används för mycket och så vidare. Det är någonting som verkligen är något som gör ont i många produktionsplanerares liv. Har vi lager så det räcker? Vad har vi för flaskhalsar? Och icke minst, sist men inte minst viktigt, arbetsbelastning. Varför måste vi gå och göra massa övertid om vi kan klara oss utan? Så vad är det då som är fel många gånger? När man har pratat lite med folk nu, det är ju precis de här sakerna som ni ser här. Det är att det är många möten i onödan. Det är många panikattacker, brandsläckningsåtgärder. Det är väldigt, väldigt svårt att överblicka. När kommer nya ordrar in? Hur ska vi egentligen hantera variationerna? Och sen är det väldigt ofta tyvärr försenade leveranser. En kund som är jättearg, jätteledsen. Och du själv i fabriken har låg produktivitet. Så det är väldigt många symptom här som man har sett nu där det verkligen går fel. Vi gjorde en undersökning här i förra året och då pratade vi mycket med olika kunder som vi har. Jag tror det var 57 svar här. Och
alla de som hade då installerat vårt planeringssystem under åren som har gått, inte bara förra året utan det var även tidigare. Det är ungefär de här svaren vi har fått. 100% i princip, alla tyckte att de har fått lägre tillverkningskostnader. Ökad vinst, självklart. Kostnaden går ner, vinsten går upp. Kapacitetsutnyttjare, det var ju jätteviktigt. Och 87%, det är en rätt stor siffra. Självklart, finansieringskostnaderna har ju gått ner. Straffavgifter från kunder, det här är en intressant del som folk inte alltid tänker på. Men när jag har suttit här själv och räknat på projekt på mitt förra jobb, då, det var en stor grej i våra avtal, straffavgift för förseningar. Och det här, det känns, men folk pratar inte så högt om det. För det är inget kul att gå ut och egentligen säga att oh, men vi, det, den här kunden måste vi nu betala straff för att han inte fick sin produkt i tid. Och sen självklart underleverantörer, det kostar mycket och hela tiden köpa komponenter på ställen där man bara har press. Och självklart underleverantörerna kan ju också förhandla. Materialkostnader, allt du planerar i tid blir ju bättre kostnad självklart. Energikostnader var inte så mycket som vi säger, 26% tyckte väl att energikostnaderna gick ner. Men det är ju inte den siffran egentligen som då kanske påverkar beslutet i slutändan. Okej, så nu ska vi se. Nu har jag pratat rätt mycket här redan, men om vi går in lite kort i det här kundcaset. Kunden är jättepositiv till att prata och vara referens. Ni får väldigt gärna referera till det här webbinariet och kontakta dem. Jag har själv inte varit hos den här kunden. Det var ett tag sedan 2017 som de installerade och då bodde jag inte i Sverige och jobbade inte för Novatek. Men det är ungefär det här, jag ska presentera det så gott jag kan nu från de här bilderna som de har satt ihop. Hydra Specma, vad de gör, de är egentligen leverantör för tillverkare inom de här olika vindkraft, energi, kemisk industriprocesser. Som de har i princip ett spektrum av olika industrier som de förser med komponenter och produkter som ni ser här. Och då kan man tycka, wow, det här, bara man ser den här, även om det är 60 personer som ni såg, men ni kan ju tänka er hur en produktionsfacilitet ser ut när man måste spotta ut alla de här produkterna ni ser framför er. Så det är rätt jobbig planering kan jag tänka mig för att få allting att gå vidare. Lite har de spesat hur de arbetade innan. Och det här tror jag många känner igen sig i. Det finns en produktionschef som planerar och ombesörjer allt från det att ordern startas till och lite magkänsla. Det här gillar jag att väldigt många företag jag har pratat med, de producerar med hjälp av magkänsla. Och då blir man ju lite sådär, digitalisering och magkänsla, det kan faktiskt vara en bra kombination. Men då måste man göra någonting av den här magkänslan också. Ingen visste när ordern skulle bli klar. Det var många frågor från olika intressenter. Mycket övertid. Stora order, de bad nästan till Gud att de inte skulle få några. För det var inte lätt att hantera. Och säljavdelningen, ja, de var ju rätt beroende av produktionsledning. Vilket ibland undrar man, säljavdelning ska ju egentligen bara ut och fokusera på kund. Och inte vara beroende och prata internt hela tiden. Och sen absolut kapacitetsbrist. Så det här är hur, det här är deras ord. Hur arbetade vi innan? Så här såg det ut. De hade ett affärssystem. De har det fortfarande. Ner i en Excel. Ja, och sen fick man ut de här trevliga rapporterna. Och det här är, när jag såg den här, jag bara kände oj, oj, oj. Älskar siffror och data, men inte visuellt på det här viset. Och sen då. Så här kunde det se ut, lite olika avdelningar som de har satt upp här. Tillgänglig tid som ni ser där i grönt, minustid i rött, beläggningen ser man lite knappt så där, men beläggningen totalt, då ser ni att egentligen väldigt mycket tillgänglig tid, väldigt mycket minustid, så det här går inte riktigt ihop sig och det var ju där de kände att de har ju en pain point som jag brukar säga att det där kan ju inte fortsätta se ut så. Och så börjar de sitta och brainstorma först internt och sen med oss. Varför ett nytt planeringsverktyg? Jo, för att de kände att den här produktionschefen kommer till slut alltså inte klara av det. Och det är väldigt mycket stress i produktionen och kunderna blir ju mer och mer arga och lämnar. Och det här gick ju inte. Det är liksom, ville man växa och ville man egentligen få mer kunder? Det var absolut ingenting man kunde leva med. Plus att kunderna blev ju mer och mer benägna att ställa högre krav.
Och det var ju egentligen bara det här är någonting vi måste titta på vad gäller också bemanningen. Och sen spesar de väldigt tidigt vad de vill få ut av ett planeringsverktyg. Och den här listan, jag kommer inte att gå igenom allt, jag tror ni kan få presentationen efteråt. Men det är viktigt att man gör detta själv, internt som jag sa. Vi kommer jättegärna in, konsulter kommer in. Men vad är det egentligen ni internt vill få ut av ett planeringsverktyg? Det är först då man ser egentligen går ut och letar efter rätt verktyg. Och det här kan man ju tycka, det är väldigt många verktyg som kanske kan göra samma sak. Men vad vi har känt när vi har faktiskt fått nya kunder, det är att vi kan planera både människor, maskiner och material i ett och samma verktyg. Och det känns som att det är någonting som faktiskt inte så många klarar av. Och om man har det behovet, då tycker jag då är det helt rätt att diskutera med oss. Så det är väl lite så. Så här ser det ut nu. Som jag sa i början. Är det så om vi går med Robex, med vårt verktyg, att vi slänger ut ERP? Det stämmer inte alls, utan det är ett tillägg. Och det är där jag tror det är viktigt att man håller isär. ERP ska göra det ERP alltid har gjort. Men hur gör man planeringen i själva produktionsmiljön? Det är där vi kommer in. Så om ni ser produktionsplanering, körschema, materialstyrning. Det är egentligen det vi fokuserar på. Ja, och efter att då installerat vårat verktyg här så ser det ut så här. Och då tycker ni, wow, det där är jätte busy. Ja, man kan tycka den här bilden är helt jättejobbig att titta på. Men om man tittar utifrån en produktionsplanerarens tid och synvinkel, jämför den Excelen. Och det viktigaste med detta är att om Jonas är sjuk idag så kan man bara genom att ta bort Jonas i verktyget, då följer ju hela schemat med så att man automatiskt utan om som planerare gör manuellt så får man se hur hela körlistan, vilka andra personer som är på jobbet och hur hela produktionen då schemaläggs utifrån personalen man har. Så varje morgon går produktionsplaneraren in i sitt verktyg. Får snabbt ihop vilka som är där, vilket material och kan i det här Gantt-schemat i princip se med en gång utan göra manuella ändringar. Och det var någonting de tyckte var guld värt självklart för det underlättar ju dagen. Här har vi lite siffror hur det såg ut. Ni ser här målbilden hur man då egentligen kunde se vad som hände innan. Robex installerades, de hade fortfarande ett mål på 80% men ni ser ju där effektiviteten hur det såg ut. Och egentligen då, vad hände med produktiviteten efteråt, efter att Robex installerades? Och här ser ni att egentligen de till och med höjde målet till 85% och de klarade det riktigt bra där. Så det är verkligen en nöjd kund kan jag säga. De fick det de ville med verktyget. Och sen här då så ser ni hur leveransprecisionen har gått. Det blev ju en dipp där som ni ser på slutet. Februari 2017 installerade de det. Så den dippen där, det var någon gång efter sommaren, vet jag inte riktigt vad den egentligen beror på. Men det är egentligen mer och mer som ni ser ovanför själva utfallet. Och sen då här har man också tittat lite på hur det har sett ut efter nu i 2020. Och där om ni tittar på egentligen målet och utfallet så ligger de faktiskt väldigt, väldigt bra till. Och det är ju faktiskt mellan 90 och 100%, vilket de aldrig hade inte ens drömt om innan de satte igång hela den här installationen. Så det är lite om man tänker på kunden som sagt, det är jätteokej och kontakta dem, de är helt okej med detta, det kan gå via mig så kan jag koppla ihop det, bara så ni får en känsla för hur de satte igång hela den här verksamheten internt för att komma fram till att de behöver ett verktyg. Nu ska vi se, nu har vi faktiskt 25 minuter kvar, då tänkte jag faktiskt gå in lite på i juni månad hade vi en workshop och då hade vi lite olika. Det vi har sett under de här två åren när vi har haft det som vi har haft det och det här lite med vad man ska tänka på för framtiden när man pratar produktionsplanering. Och då har vi lite satt ihop fem olika råd, principer om man vill kalla det. Vad är det egentligen man ska då fokusera på? Och det här är någonting som jag bara slänger ut lite här. Ni kan, som jag sa tidigare, ni kan få den här presentationen efteråt. Men det är verkligen någonting som jag vill att ni funderar igenom
Och absolut ta kontakt med mig om ni tycker det är intressant att fortsätta diskussionen. Så vad är egentligen framtiden hos en produktionsplanerare? Det är fullständig översikt hela tiden som jag har skrivit här. Veta allt, alltid. Alla resurser ni har ska vara synliga i realtid. Och jag säger detta väldigt tydligt, för det är just det här realtid som faktiskt många fortfarande inte klarar av att hantera. Av många olika skäl. Och då spelar det ingen roll, som jag skrev här, om det är anställda, om det är material, om det är data, produktion. Vi pratar alla resurser. Det är någonting som jag sa, det är väldigt, väldigt viktigt. Och det är unikt att ha ett verktyg som klarar av detta. Och det behöver man för att verkligen kunna agera snabbt då, för när saker och ting händer. Den andra som vi också väldigt mycket har fokuserat på, det är att liksom, det finns inte längre det här. Ja, jag planerar idag och så är det en plan som ska vara i 6 månader. Det är planering hela tiden. Och jag tror det här kommer vara mer och mer i framtiden. Och det är därför digitalisering och planering går hand i hand. För har du inte digitaliserat så har du ingen chans att hålla på med planering hela tiden. Och det är ögonblicksbild. Och det är där jag tror också det är lite. Har man en ögonblicksbild så kan man ringa kund X idag och säga att du vet, vi kan inte få ut din produkt som vi lovade imorgon. Jag ser här i min produktionsplan, det är helt omöjligt. Är det okej att du väntar 3 dagar eller en vecka? Om kunden säger och säljaren, totalt omöjligt för vi kommer få betala straffavgift hos kund. Nej, men då måste man ju in och ändra i sitt planeringsverktyg på ett väldigt enkelt sätt och få en ny ögonblicksbild. Så att man väldigt enkelt ser, okej, då kanske den andra kunden kan vänta i 3 dagar. Och det kan man inte göra om man inte har digitaliserat och om man inte verkligen har tänkt på att man ska ha en ögonblicksbild. Så det är jätteviktigt när jag säger planering pågår hela tiden. Och sen då resurser, och det här kommer in att behöver vi verkligen köpa mer teknik? Jag tycker faktiskt många går och köper ny teknik mycket hellre, mycket snabbare än går in och tittar vad är det för resurser vi har. Man ska titta på vad är det för extra kapacitet man redan har. För köpa något nytt, investera i ett nytt system, utbilda nya människor, lära dem sina egna processer, det tar tid. Och det är därför jag har egentligen haft det som första råd. Kolla igenom vad du har idag och sätt igång en planeringsdiskussion utifrån resurserna du har innan man går in och investerar. Så det är väl egentligen det jag tycker är jätteviktigt. Och sen då, systemen vi har. Återigen lite det här, det ska vara ett hjälpmedel. Många gånger så har man ju sett system där man inte riktigt har tänkt på att processen egentligen är bakom systemet, utan man ersätter något med något nytt system, man digitaliserar, men hela tankekedjan för hela den här supply chain-kedjan har ju inte hängt med. Och då blir det ju inte lätt och det blir väldigt, väldigt jobbigt att korrigera. Så det är därför jag säger, och det märkte många kunder förra året, att vi har ju så många system, men det är ju inte rätt system. De spottar ju inte ut rätt data. Så vi kan ju inte göra något åt det. Så jag tror faktiskt förra året varit ett jättebra rensa systemår. Och titta in i min dataår. För vi har hjälpt många kunder med att verkligen rensa. Och gör i ordning din data. Du som liksom sommargarderob, höstgarderob, vintergarderob. Du slänger ut och du byter kläder på grund av att vad behöver du. Och det här är någonting som faktiskt var väldigt, väldigt aktuellt förra året. Och jag tror det kommer bli ännu viktigare i framtiden. Och sen till slut då, vi ska inte bli så störda av en förändring. Som jag sa, jag är planeringsfreak själv. Men samtidigt så måste man inse att har man planerat så kan man faktiskt väldigt lätt ta sig an förändringar. Men då måste man ha planerat med rätt resurser. Annars är det fortfarande som att man inte har gjort något. Så det är väl egentligen de här 5 principerna som vi när vi gör en workshop. Vi sätter oss och vi pratar igenom hur det ser ut hos kund. För att de verkligen då kan säga att okej, det är så här vi egentligen måste. Det är de här kraven vi ställer på en leverantör av ett planeringsverktyg.